Ta byrja jeg som studentaskola kjent, men dørdest vi togjene, Falka Ogn. Så gjennom første fløvene i 2003 har vi der selt mellom 6 og 8000 fløver. Men nå er livet vi fulon sangen om blotterer og pedofiler, sier høvespersonene i satiriske bøltsjonen, Poll finner Poll. Hvis man vil ha en mening fram, og du har trodd om noe som er langt nå en sang, så må du utrykke sin. Hva kjenner du til bøltsjonen Poll finner Poll? Jeg har ikke hørt om det. Forfriskende? Jeg kjente det ikke, nei. Vi visste at Ønsken Norge hadde tørt at ferdig nå hadde omreier, og så ble det ganske ekstra spennende. Ja. Men da var vel. Stortligere. Mer da var vel podd, finner podd. Humor kan tjene, du kan prøve å være noe humor. Vemmeligere. Jeg hadde vært god. Faktisk er det sånn genialt, altså. Så igjen den første utgavene i 2003 har vært selt flere enn 6000 fløver, som gjør bøltsjen mellom der mest selte i landet noen. Der savner flere tusen avhørere av festivalen, og sangen er om heimles av herbergene, om blottere, pedofiler og forelsket versjonlagere, erovårner Falka Ogn og landet plaver. Nå arbeider Poll Otto Robeksen, Finnur Jensen og Poll Hammer ved nødgjere fløver. Hon verer nokså annerledes fra et linn fløv. Hon verer sånn mer byggvinn. Jeg vant til at det er noen andre evner vi tar gå opp. Jeg tykker hun verer allusjon til frialier. Fantaserer jeg sånn til vi noen tjenester som kommer til å se som jalousi, greie. Måttløse. Jeg var en av vår sommerfestival siste år, da jeg lurte etter. Jeg kjenner finner personlig. Det er sunt godt å ha alt publikum for å oppleve i jobbet. Man skal vennige seg vi som helst. Jeg holder til rettelig god tonelag det gjør. Med damer fløyre og løven om vel. Tar spiller festlige sanger. Det er simpelt enn annet man lykkes jeg kjenner. Minst for noen annen siden så skriver jeg meg en liste nye av tingene og evnen og personen som jeg kunne tatt meg skrive om. Og den listen er sett X via alt da, så han er oppe. Så nå er det bare, eller bare til... Det som upptäcker en i dagligen och det som hever upptäcker en som man nu kanske har försömt att skriva om. Det är inte blottar och pedofiler som är nu inte. Det är andra ting som är intressant. Det är själv vant att synka som druck där du har skett. Det är det du har skett. Atja. Det är det skäck. Det är det inte man skett. Jeg begynner jeg om alderskiftet og i studentaskolen i Høytelund, ta vindmennene Poll Otto og Poll Hammer, først og fremst framførte og en kvaldsetter i Høytelund. Det var en ordentlig suksess, altså, det var for folk ikke var det stått litt, ordentlig deilt, ordentlig godt, ordentlig frukst og sånn. Og mitt naskolen er her satt så finner jeg. Jeg spalte et feil da, og da hukse jeg igjen. Nå vil jeg gjerne slippe av det i Tampas. Vi kjente jo fra en nødvendig som det spørte vi jo ut. Vi sier, Victor, jeg kan ikke ære stemme, men jeg kan ikke lade det godt. Da er det ok, jeg kunne stå. På en eller annen måte så blir man gøy og let om man har dør. Kan man så hørt de her graferene, du vet, så begynner man plutselig å finne det. Nei, det er ikke gældig nok. Det er bare nok så frustrer vi på det alltid. Tar du at fenga fjöldena? Man blir glæver å høre der. Tar du at skapa øyrehengere, som du eitur? Annars er tanntånlegen ikke akkurat her, ikke akkurat må inn. Vi tar nøk lunt av fjellags bakgrunn. Alle er ikke kommunskolen. Og vi tar nøk lunt av jamgamler. Vi var nekker frustrerer tannaringer som ikke kunne selv være spørre fotbollt. Spalte vi fram. Spalte ærdalt. Ærdalt til smadrensjen. Det var oppmatt her. En ærdalt. Her spalte vi fram. Og vi nytta ikke den ekk. Så tar man ikke stor at spille fotbollt, og tar man kanskje ikke et han som er det mest fremlige, og grenser til å bli kanskje noe som vinner med sosialt tilfelle, så leider man ære leier, hvis man skal finne noe snutt. Så vi leider oss til tonelagen.
och för att spela musik. Tar man det hur ung folk i husen om så kommer det inte att ha en tonlägg framöver. Sankro för älskar, han är romantiker och man brukar ordna att de hör honom. Jag lär sig det som helst, jag tror att jag visar ni hör vad cyklar jag. För älskar jag tonläggaren. Men det så sa vi till dig så är det som något annat än det som vi huxar om till att bara har det i åren. Hej, hej, Jim, är oss på brej. Vi bär ju nej, det gör inte så här med det du. Fyrste utgavan kom i 2003, og til 2001 var det kjøtt utselt. Sangeren, forelsket vår sjånleggare, gjør det mest spalt av leie og utvarpnån, og la heller 3-4 vikor av 15 timen besto, her av 20 vikor som nummer 1. Omfram tærtrutjar mannen Genudia, og Isak Sandleben av bass, Høgne Fagraberg av gitar, og Halgir Arke av trommon. Det är inte om tabulagt evner och på en så stortliga mat som det gör man kan synja vi. Jag tog bara en och gittar. Min gittarlärare lär mig han. Och han är herrbädje. Det var sån här förälskade sjönläggaren. Jag tog inte helt. Men först av oss alltid är det då. Och så är det herrbädje i stället att synja. På ett ålder finner du inte att spela mer än jag vet inte hur snäckare kort. Men det är du inte så snäckare kort för jag ser akkurat som er. Men jag tar som ordentligt att ge vår orkestern läka till Isak och till Högne och Halt. Där byter jag nu en halvt öron när han tjänar upp. Rinner upp i havnen som näker om en kuppe. I 2005 kom nästa flövan och sangaren om till Heimleso och Herbergsnån var nödja hitte. Folk ödavost om sommarsanger som snur sig om ett nu, homosexualitet, kynsliga missnörslo, blottarar, lurarar, schizofreni och annor eim evne. Man ska alltid finna något, eller är alltid ödfärd, man ska alltid röna finna något som man inte skriver för. Och till näga vi att hvis du hever en ordentlig vanlig enn din, så først du ikke gjør en omklang kærlighetssang. Det er kiksar, det er brottnar, det er passar kjæma, altså. Lukten ikke, hun rikker ikke. Vi har ikke måttet at færa helt på tær som ikke annar tår. Men hvis du så gjerst omvendt, at du teker en ordentlig pena melodi, og så ser du akkur nok så ekvislet om man iver det der, så først du en sånn sjokkopplevelse. Og det er mest av folk, eller det er mest vi, at vi mest da, og vi mest til at andre opplevde det. Og det var en veldig god kombinasjon, faktisk. Og tog valgte vi at bruke det. Vi var nok så bevisst om at vi skulle prøve å bruke det til at vi lette mest til at folk tømte av lortet tekst. Jeg vet ikke hva det er synt jo, men det andre sier var det at det er synt jo godt. Det er nok så meningsløst ut hva det er synt jo, og så er det ikke veldig kjærlig. Jeg hadde nok så stort litt at tekster som vi først husker totalt platter og vanlig faktisk kunne se meg noe snakke lukka. Jeg har ikke blitt mest ut i teksten her, kan man jo si. Det er så ganske mest finner. Jeg minnes at Simon, på alt sier en av hvem, at han har i hovedet først og knippet tattene og litt synd. Og så dyrker jeg at Paul Otto kan ikke så vemmelt som han gjør. Jeg har alltid, vi kvarset her tekster, jeg synes det er ganske ordentlig platter, ganske. Jeg har sittet lort etter for eksempel jeg synger om Herberger, så det er alltid at Det som började som kämt och ballingartexter till Akon, Potten Potl. Här vi tvattlade sig inte bort och såg jag inte fullt och så. Det är otillvita, openlice i det här blivit till när jag kan så först säga, det är samfällighetskritik. Så det som var kämt är blivit till samfällighetskritik, omkursväckna, och så har vi bara spalt vi ut i spelen under korsdighet. Min person av sanken handlar i verkligheten inte om i sig provokerande även. Det handlar om kärlighet och om luft och allt möjligt annat. Att när vi då spelade en konsert så kom en över och säger med tack för att du gjorde en sång. Här är sång du gjorde till att jag säger vi
appa mun la kurva onkel familjen som är framt kinsligt agent av kommand att fan mig ju snäll nog. Tack för det gjort han sagt. Så också okej. Det är cool. Nu börjar man att göra något ting som nu börjar man att rycka. Nu börjar man att ta som att tonlikeen kanske ger näka och har en effekt, en god effekt. Och jag fortalte hinda i bara sånt här okej, cool. Det är cool. Det är för att göra mer. Allt det är att det här helt ändras inte. Men då också nu får det gång med några även kanske vi kunde bryta sånt. Det håller jag som det har gjort. Om du kan spela och därför är mark eller inte, så är det inte det samma för att är mark som att bråda mörsk. Helt och nägen till att här för är ut och mörsk. Slätt i rövs. Därför är absolut iver mörsk omkring, men jag hade inte att det här bråda sådana mörsk egentligen. Och då hade jag er att sin spett. Då är det omkringsanker som är slätt kylje som provokerar. Iver styr om därför har samma status som till dem framtid har vi det om ja om det alltså att det om en 20 år. Ankrat och lön och damer men slett inte till mest skampel så tackar ju bara fyra. Tycker du att kanske ganska äldre folk har sin problem med det men Och inte slett människorna får man tjejer sådana sanger ut och det är lyckas som vi attackar sin travirinkarna framöver all det. Vi kvarst kunde ju ängs med att det hörde inte mer på hjärsta. Det är inte bara för att ta honom lite. Det är sörst och ägst nu oj. Vi så ändå kunde nu en vidskift. Tog han gott sådär astrop i vidruva sinter. Ett lär man oss korsan i vidruva sinter. Provokera lutsinter. Och där kom, och tarra meningar sätter sig ofta fast där och på en annan måte. Tog jag tinner hinner här vi satt här. Kan man säga. Att det går. Havastar hava sakta fyrr, så verur nudja flövan, parstvois, eit brot vi tega provokerande satyruna, som Páll finnur Páll eru kjendur fyrir. Homosexualitet är okej för dig. Det är okej att vara samkända för det. Det är alltid de flesta politikerna som liksom, godkänner det. Heimnes folk är till i havna. Det är rättsligt fast. Abbar skulle hålla sig helvete till för böten. Det är alltid de flesta abbarna som är där. Det är inte nämnt att vara pedofiler där. Det är också en issue. Det är också en issue till det. Och så det är inte just. Kampen är vunnen. Det är som Janna-flocken. Alltså, det är vunnen. Det är vunnen jag måste göra. Det ska man så göra. Så må man ändå göra sig. Och det är det som vi drar in. Vi lägger in det. Spårningen är så. Kvöj, hessen, örvuse, tåndaga, balkren är så väl omtaktor. Och självor har varit där ägstna huxa sutt. Jag är bevisst om kvad reaka folk och kvad fär reaka folk. Vill vi dock in. Men så vi gör det på helgärsta och på akramada vi tischer så vi sitter och stammar där så vi gör bättre att akramada ska lusta det, ja. Vi syns ju för hjärsta. Och vi syns ju texter som så som man säger där och inte sort to erst min rosa eller to min rosa är alltså man kan sagt när det hus det sätter ni snur. Vad ska vi fan man ska göra till det alltså? Jag har alltid en blandning av häppna. Och det är att vi tar två goar sångskrivare. Herre, du har också väl att säga det här. Jag tar sig akkurat som det är. Två gamla bad synger rumporna och sa hallå. Och så är det sannsyn att de har lagt sig då. Lagt sig där. Det är näka flyg för att bli hött. Och det här förnämmer jag att det är näka som gör det. Det är en rithundare idé. Säger det för att och nekkur att ni donar lite tonläggaren vid det här. Det är en sån som är flyr för att bo i folket. Det är inte folkslig. Och inte förständigt det.
Du spelar inte för folkene, du spelar för dig själv och din akademiska vinfolk.